Han har inte varit på ett antal år. Det var här allt började, i min pappas garage 2009. Det låter som en väldigt romantisk saga att Jonas och jag var kompisar när vi var små, men det var vi verkligen inte. Vi var ovänner nästan dagligen. Med två extremt starka viljor så var våra föräldrar livrädda när vi sa att vi hade startat företag tillsammans. Redan efter ett par månader kom Johan och cyklade förbi och stack in huvudet och frågade vad vi sysslade med. Och sen en dag har vi varit vi tre tillsammans. Worksystem finns idag på 13 olika orter i Skandinavien och på ytterligare ungefär 10 stycken internationella e-handelsmarknader. Worksystem har varit gasellföretag 3 år i rad nu. Vi har nog sedan dag ett haft tillväxt som DNA och det är en jätteviktig motor i allt vi gör och det är det vi brinner för, det är det vi tycker är kul. Ju mer anställda vi blir, ju mer vi tänker på att vi måste rekrytera väldigt bra, hungriga individer så blir också tjänstepensionen en väldigt viktig del i hela vårt erbjudande. Jag tycker Worksystem är en jättebra arbetsgivare. Jag har utvecklats enormt sedan jag började jobba här. Jag tycker väl att jag har kommit in i rollen och är bekväm i rollen som chef. Jag tycker det är jätteviktigt med tjänstepension. Jag är inte jätteintresserad av pensionssparande och lägger inte så mycket energi på det. Och då är det jätteskönt att ha en arbetsgivare som sköter det åt mig. Jag valde Skandia för jag kände att de var den pensionsförsäkringsaktören som verkligen fokuserar på det de gör och att de var bäst inom det området. Vi får ett väldigt personligt bemötande och framförallt ett väldigt aktivt bemötande. En väldigt bra grej som jag tycker med hela vårt tjänstepensionspaket är ju att vi får hälsokedjan på köpet. Har vi en hälsosam arbetsplats, har vi en arbetsplats som stimulerar, en arbetsplats som utvecklar människor, då skapar vi en bra arbetsmiljö. Och på något sätt är det som måste vara grundinställningen. Att ta hand om personalen är ju A och O om du ska kunna rekrytera i framtiden också. Att behandla sin personal med respekt, att få dem att må bra, det är ju en grundsten för hur vi ska kunna växa i framtiden med nya rekryteringar. Man får ju den frågan nu ibland, vad är det som driver dig som företagare? Och efter ett tag så börjar det bli det här, det ska kännas bra i magen. Och vad är det som känns bra i magen? Jo, det är att medarbetarna mår bra, det får oss att må bra och det känns bra i magen.